Man måste bara göra sin grej alltså. Nej, helvete! Ja, två armbågar som slog i bort. Med ett tungt huvud ovan i. Oh, GG motherfucker! Fan vad nice. Yes! Supreme! Supreme! Ding! God, oh my god. One versus one! 15 fucking 14! Ja! Inte plantat för dig, Börsen. Det behöver inte vara. What the fuck? Alltså grabbar, bli inte så förvånade bara för att det är jag som dödar honom. Alltså det är så här. Åh jävlar, så vad fick en one day? Jävlar, shit, vad händer? Hallå, tjena kompis. Tja, kebabsvarv det här då. The real deal och den bombäckta bicken till er. Åh jävlar. Nice. Shit alltså, ja. Jag ska köra Despacito på ryska då. Ohoho! Är ni redo? Vi är fett med redo, nu kör vi. Suka blea topa i amerikanska pista vodka i dina shoppitar blet net bombaraski. Suka blea, this is how we do it down in Moscow, Russia. Privet babushka. Suka blea. Kan börja. Det är bara att köra alltså. Hey, wake up. Jag tror jag hörde 1% av det. Okej, så här trollade vi snubben som skulle köra att liksom man var tvungen att vänta 5 sekunder. Och sen han skulle köra så bara, nej men vänta 5 sekunder till. Och så höll på så här skit länge. Det var ganska taskigt men det var jävligt kul. Så ja. Ja, det är bara köra. Nu är det bara köra. Okej. Okay. Nej. Vänta, 5 sekunder. Fem sekunder. Jag kör eller inte? 5 sekunder till bara. Nej, vänta 5 sekunder, sa vi ju. Triggad. Okej. Okay. Vänta, chilla snabbt. 5 sekunder till. Yes. Då, kör. Kan jag köra? Ja. Nej, vänta. Klockan måste slå 50. Kan jag köra eller inte? Nej, vänta. Nu kan du köra! Okej, okay, ska jag köra? 50, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, kör! Luga! Nej, men du kan inte köra nu, hallå! Vänta 5 sekunder till, vad fan! Tjena kompis, vad händer? Tjena! Får inte du inne förut? Nej. Okej, okay. Vad ska du göra? Dra en lite ordvits. Ja. Vad är skillnaden mellan en snögubbe och en snögumma? Den där drog du innan. Ja, men det var min kompis. Ja, snöbollar. Yep. Tjena kompis, vad händer? Tja, så in i helvete fötter. Asså, fy fan. Nej, fan, är ni redo eller? Vi är fett med redo. Vad gör du nu då? Jag ska sjunga en låt som heter Söt sur sås. Oj! Är ni med eller? Hej, fett med jag. Vad äter Gud när Gud äter lunch? Knappast förrätt och varmrätt med kaffe och punch. På sin höjd lite rester från middagen igår. Man kan ju undra hur han mår. Men se, Gud kan vara god om det.
det. Jag är din mardröm, jag spelar CS som en kung. Jag tar det lätt även fast jag håller på min pung. Jag är tung, jag tar det igen vid enemies sömn. Jag kan acea ett helt lag på endast en sekund. Är du toxic, stoppar in pipan i din mun. Och jag avlossar skottet, kastar ner dig i en brunn. Jag är farlig, jag får dig gå ner i rank. Jag gick ut på lången, tog en två, resten de stack. Till och med mina teammates anklagar mig för hacks. Men jag hackar inte, jag är väldigt skillad. Jag vaknar upp på kvällen i min morgonfrilla. Startar datorn, stoppar upp min första prilla. Hämta kaffet samtidigt som snusen börjar rinna. Sätter mig i stolen, öppnar CS, dags att vinna. Sätter på musik men lurarna börjar brinna. Det börjar rinna på varenda fucking kvinna. Detta är en rap som alla ni kommer minnas. Inget. Ingenting, alltså noll verkligen. Exakt. Nice. Eller, va... jag gillar att tugga på papper så det är lugnt liksom. Vad sa du? Jag gillar att tugga på papper annars, ja. Ja. Vad ska du göra för något? Jaha, det om det är fan nice, det är nice. Mm. Hej. User in your channel was kicked from the... Om du har en tärning skulle jag rulla dig på bordet, hoppas på sex. Alltså, wow. Bara försök save den så kanske vi kan vinna nästa. Nej. Alltså POKER! Och så glider en sup in exakt! Ej vad sjukt det där var! Jag ska inte fucking säga vad jag ska vinna! Kom här, sjung då! Julen är här och lyser fred på jorden. Glädjen är stor i ett barns ögon. Julen är här! Vad fan är dåliga tiden? No! Can you do this? That's a question! What? Behind him? Oh. Anybody looks window like a retard. And his last player is going for the clutch even though he should save. But he's a retard and he's a gambler as we all know. Hey, go for death när man stuckit! Göm dig! Go peace! He gets the one tap. He only tap once, you know. And he gets the minion defuse! Vänta, nej. No. Nej. Appa, kanske. Korta. Oh! Minus ett på Sampe! Jag har aldrig hoppat till så mycket. Fy fan vad rädd jag blev där. Helvete. Några swishar, jag ska läsa dem. Och sen blir det avrundning. Vi har en donation på... Ej vad? 500 kronor bror. Vad? Linus Davidsson 500, vad? Jag came in with a saw. Oh, yeah, I came in with a saw. Yeah.